Dans ska dela ut pris till bästa radiospelare. Varsågod, Erik Dans. Ulkung. Det känns inte lika givet ju. Nej, jag vet vem det är. Hallå. Jag har tågarna in på Stockholm för att se det här. Så. Årets Erik går till en spelare som har gått framåt under året. Och priset kan spelaren endast få en gång under sin karriär. Årets motivering lyder: med en krigarinställning i varje match, passion, pådrivare och klubbkänsla har årets Erik gått från klarhet till klarhet. Säsongen har varit tung, men han har ändå i varje match gjort sitt yttersta och likt en myra stretat och gnita och jobba. Årets Erik är ingen mindre än Adam Myran Brodén! Vi har Tomatin, och Tomare Martin. Radan! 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 Radan!